I gräsgröna parker röktes det lim och nepal. Försökte vi i vår blindo att vidga vår sal. Flummare med killon, sutto här i ring. Ingen visste något, men flera visste allt. Ja, nu inhöstade det som var ballt. Blårök och hängiga träd var nu allt i denna värld. Du kunde sitta och flumma in. Du var rädd och utan vind. Det torkade i halsen, du törstade i ett. Det undrades i hemmen, vad som hänt vår ädla ett. I barfota fötter skar du av dina rötter. Och hög som du var, skulpterade du din sak.